Innebandy det här är Sverige världsmästare på nytt. Frågan är om de ska bli världsmästare på nytt i TV2 eller i Kanal 1. Så 20:40 går vi över i Kanal 1. Där vi ska sända Sportnytt. Ja, vi skulle. Sportnytt utgår. 6 poängs ledning nu. Mycket distinkt spelar vi ju. Är han en slagen man nu? Är han på väg att bli en slagen man, Wang Hao? Jag tror det. Det är 14-6. Det är mycket det. Han definitivt inte givit upp, men han måste chansa lite. Vill han torka av bollen? Han får inte torka så mycket numera. Vad händer, är det racket eller boll? Bara tillåtet i pausen mellan varje serve. Men är det lite blött på bollen så är det tillåtet självklart. Strålande spel av kinesen. Härlig pingis. Ja, strålande, rakt igenom. Mycket högklass i VM-final. Det är poäng idag. Stå inte häng nu igen, Gio. Det är klart att du tar på krafterna. Ja, han är tuff. Wang Hao, han ger sig aldrig. Nej. Han tar alla chanser. Han går från underläge 6-14 till 10-14. Det var nu 4 poäng idag. Ja, det är otroligt det här. Sicken med en final. Det trodde jag inte. Det trodde jag verkligen inte. Det skulle bli så här tufft. En serve kvar nu. Gio har serven. Och i alla fall en 5 poängs ledning nu. Ta på krafterna. Gio får slita ont för att vinna poängen. Domaren var uppe och sa till den kinesiske bronskaptenen där, Kai Shenhua. Det är tillåtet med allt för mycket råd under pågående spel. 15-11. Strålande. Får han ifrån backhandhörnet, diagonal, där. Ja, det är en hård attack mot mitten som bäddar för den poängen. Så den serven bäddar för 17-11. 4 poäng till och Sverige har ett VM-guld. Ja! Ska vi bli världsmästare? Ja, den spännande finalen fortsätter nu i Kanal 1. Matchen fortsätter. Jan-Ove Wallner och Sverige är 2 poäng ifrån VM-guld. Ja, det är en härlig underhållning han har bjudit på Geo. Välkommen till tittare. Så ska ni veta att vi kommer nu ifrån TV2 till Kanal 1 för att se upplösningen. Förhoppningsvis upplösningen på denna VM-final i bordtennis mellan Sverige och Kina. 2-1 till Sverige. Kan bli 3-1. Seger om Wallner vinner 2 poäng till. Innan Bang Hao, motståndaren, slår in för många forehands. 19-13. Den här VM-finalen började 10 minuter efter 7. Den har pågått i 2,5 timmar. Det har varit 3-sets-matcher genomgående. Anders Kjusrum, förbundskaptenen, vill se ett slut. Nu har Sverige och Wallner 7 stycken set och matchbollar. Då ska det väl kunna ta slut.
en formidabel avslutning på denna VM-final. Vilken sagolik slut på. Och Sverige har på nytt vunnit VM-titeln Sweetling Cup i bordtennis. Tack Jan-Ove Wallner. Tack Jörgen Persson. Och tack Peter Karlsson som inledde med slå Wang Hao. Nu är det Wallner som avslutar och slår kinesen. 3-1 i Sverige. Ja, det kallas ju lagtävling och alla tre killarna har bidragit till den här segern med varsin singelvinst. Och det är styrkan i Sveriges lag att när Gio kan förlora sin första singelmatch så kan Jörgen gå in och vinna. Det är härligt att se. Titta på Wallners nya brolinare. De har en trav.